Hör ni på studenter så ska jag för er berätta vad i skolan gjorde för länge, länge sedan. ADHD fanns ej då och ingen hade hjälpen. Läraren satte bråket i skambråren. Hur era mig som barn de var är värre tänkas kan. Men de hade ju ej fått stöd och hjälp i anpassningar. Hör ni här Skolverket, så ska jag för er berätta om våran skola vi vill ha i framtiden, där alla behandlas lika och en skola för alla. Där skamvråner sitter nu är barnkonventionen. Hur geda mig så bra det kan bli om vi alla hjälper varann. En estetisk lärprocess med anpassningar. Sing doodle-lay, sing doodle-lay, sing doodle-doodle-lay. Sing doodle-lay, sing doodle-lay, ena, ena mig. Dividera med 3. Här är jag. Fokus fram på tavlan. Vilka tal, om man säger bara det här, går då att dividera med 3? 203. Går det att dividera med 3? Är någon som kan? Då bryter vi räkneövningarna och så ska vi börja räkna på och titta på symmetri. Symmetri, det som alla vet, är ju symmetri. Symmetri som alla grejer som är lika lika för alla, symmetri, symmetri. Och det finns ju någonting där som är symmetri. Och det är symmetri, det är symmetriskt. Det är så det kan inget annat kunna vara där. Gurgla utan att spotta.
Två gånger fyra blir samma sak. Spelar ingen roll vad som är fram eller bak. Babylonisk talsystem är dagens Irak. Och Albert Einstein i en kajak. Ja, då vet ni vad ni ska göra. Kan du sitta still på stolen när vi har lektion? Jag går på toa. Nej, det får du inte. Du får vänta till lektionen är slut. 40 minuter är det kvar på lektionen. Tänk om alla skulle springa på toaletten hela tiden. Vi skulle inte kunna ha någon studiero alls. Mm. Sitt still på stolen. Ja, och idag ska vi gå igenom symmetri. Och som vanligt har ni här på tavlan. Förra lektionen, vad minns vi? Lektionens mål, lära oss om symmetriska former. 10 minuter ungefär, genomgång. Rörelsepaus. Ta tacksamt emot förslag på den. Annars har jag ett förslag. Och sammanfattning är exit-ticket där vi ska göra spegeln. Och nästa lektion är geometriska former. Här har vi en ruta. Så. Och så gör vi en liten fin liten form här. Så där kan vi göra. Och nu ska vi göra en till här. På den här sidan. Hur ska formen vara på den då för att det ska bli symmetriskt? Emma, kul! Kom och visa! Perfekt! Lika på båda sidorna. Formen återkommer. Den här geometriska formen som vi hittar på nu återkommer på båda sidorna. Då tycker jag vi kör spegeln. Ja! Louise, Emma, Gabriel, Lydia, vi kör här. Titta här. Här har vi. Här har vi. En, två,
tre gröna. Mm. Och sen har vi en, två och tre rosa. Mm. Det är symmetriskt eftersom vi har tre likadana och här. Och vad håller ni på med? Ja, men jag försöker bara förklara så hon förstår. Ja, men det finns i boken. Det här lekandet sådär som man håller på med. Nej, det funkar inte så i skolan. Det funkar inte så. Inte idag. En dag kanske. En dag kanske det funkar att man kan uttrycka sig på olika sätt i skolan. Inte idag. En dag.